Här är filmen som visar när en man i 40-årsåldern sköts till döds vid en parkeringsplats på Rappsgatan i Uppsala i lördags kväll. Det var omkring klockan sju på kvällen som två personer stod vid en parkerad bil utanför en restaurang när en andra bil, en Porsche Cayenne, kör fram. En person flyr därifrån strax innan två vitklädda personer hoppar ut och rusar fram till den parkerade bilen. Därefter springer de två vitklädda personerna tillbaka till Porschen och åker därifrån. Mannen som sköts fördes till sjukhus där han senare avled av sina skador. Två män är anhållna skärligen misstänkta för medhjälp till mord. Polisen som har publicerat den här filmen är mycket angelägen om att få in tips och iakttagelser kring den här händelsen på telefon 114 14.